Hej och välkommen till Bandjournalen där du hittar det senaste, nördigaste och intressantaste som rör rockgruppen Kiss och deras vänner. Vi har en hel del att prata om, bland annat färska actionfigurer. Vi kommer att titta på ett jubileumsbundle för Destroyer. Vi kommer att dyka ner i YouTube-skatter med Victor Lester-kassetter. Vi kommer vidare att prata om Alex Bergdahl och givetvis så ska vi ha premiärer på nya avsnitt utav Let Me Know podcast, men vi återkommer tids nog. Allra först, och jag tror det här är den hetaste nyheten den här veckan, det är Alex Bergdahl som nu i veckan la upp en riktig guldklimp och det handlar om Victor Lesters debutplatta. Och det är producenten Ron Johnsons egen version som ligger uppe. Ljudet är transfererat från ett kassettband av Mr. Johnson själv. Och det här beskrivs som den varmaste och mest lyssningsbara versionen av albumet någonsin. Och på tal om YouTube så har ytterligare saker släppts och det handlar om Rob Lewis Music and Stuff. Han har precis släppt ifrån sig en 30 minuter lång dokumentär om The Story of Bob and Bruce Kulick i The Brothers Who Helped Shape Kiss. Och här avhandlas allting från Bobs audition 1972 till hans okrediterade studiojobb här och där. De pratar också om Bruce 12-åriga run i bandet, skottlossningar han överlevde och vad som egentligen hände när originalbandet återförenades 1996, och det är ett riktigt måste. På San Diego Comic Con så slog Pophouse ihop sina påsar med NECA och debuterade med en helt ny linje av Kiss actionfigurer. Exakt modellerade efter omslaget till Dressed to Kill. 7-tums fullt artikulerade små figurer i 70-talskostymerna från fotograferingen i New York. Och sen för dig som jagar officiellt merch så kan du titta lite närmare på en bundle med Detroit Rock City med baksida Beth på en guldfärgad 7-tums vinyl paketerat i det tyska originalomslagsdesignen och en klassisk Casablanca-etikett i guldbläck. Jo. 57 euro kostar det ifall du tar det ifrån Universals tyska hemsida plus frakt. Och då ingår även en armégrön t-shirt modell 1976. Och vi går vidare. Vi ska ta fram kalendern, skriva in den 28 november. Då bjuder Johnny Credit in till dubbla föreställningar med Alex Bergdahl på Tilt Recording Studios i Strömstad. Och först ut är djupdykningen Unmasked, en dykning ner i rävens år 1980, fylld av en hyllning till Ace Frehley. Max 80 åhörare, 250 spänn per näsa, så in på Facebook och boka. Och på tal om att boka så kan ni även boka nästa helg den 8 augusti. Då så ger sig jag och Roger Nilsson ut på fältet. Vi ska besöka den lilla skivmässan i Slaktkyrkan här i Stockholm för en total skivfest med över 200 meter skivor. Och vi kommer ta pulsen på mässan, besökarna och i Kissbackarna. Det reportaget får ni sedan se senare i höst. Sist men inte minst så har vi haft fullt ös på poddar under den gångna veckan. Dels så hade vi vår sommarserie Hot in the Shade. Veckans gäst är Magnus Reuterdahl som tar över micken helt och hållet och berättar om Gene Simmons äventyr på filmduken. Eller som ofta som det var, direkt släppen till VHS-kassetterna i videobutiken. Han berättar allt om hur han fick tag på de här gamla kalkonfilmerna på högst suspekta ställen. I lördags så släppte vi också ytterligare ett avsnitt av serien Paus, osminkat och oredigerat.
Och då är det Daniel Westman som ställde undan studiomicken och bjöd in OS-guldmedaljören och skidskyttelegenden Björn Ferry till ett vardagsrumssamtal över en folköl. En makalös kontrast mellan 15 mil på cykel, hyllningar till Paul Stanleys röstkontroll, och det visar sig att Björn har också stenkoll på de obskyra kissspåren som Charisma och Danger. Och sen så föredrar han Eric Singers kompromisslösa dubbeltramp framför Peter Criss sväng. Lyssna in det ni. Så att jag säger vad som så här, håll i blixtarna. Vi syns igen inom kort. Ha det bäst!